Nej, men nu kör vi. Hej! Bra, vi börjar. Hej! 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 Grabbar! Grabbar! Men ni kan inte börja. Oj, förlåt. Hej och välkomna till vår mukbang. Vi har stått och lagat mat nu hur länge som helst. Så vi har lite mozzarella sallad, pizza, mozzarella sticks. Pizza. Chicken nuggets. Mayo ketchup. Så jävlar, nu kör vi. Nej, men så vi sitter här i våra gröna grus med nyss. Vi har verkligen gröna grus. Nej men, vi tänkte göra en mukbang för att jag känner att jag verkligen vill göra en mukbang för er. Så nu har vi kämpat här för att få ihop lite mat. Som vi ska. Jag ska presentera oss. Nej, Becky, vi börjar från vänster. Vi börjar med Becky. Becky. Här är vi Madde. Jag heter Sofia. Hej Sofia. Hej Melina. Hej kompisar. Hej kompisar. Okej, dricka är inget vi prioriterar. Jo, här. Men det finns, man dricker direkt i paketet. Man har ingen kompisar. Jag får sanna. Ät du direkt. Men Jennifer, kan du berätta hur resan har varit då? Vad du tycker. Vad känner du? Okej. Så idag är det onsdag. Vi var här i 3 dagar. Nej, vi skämtar. Vi var här i 3 dagar. Jag mår fett bra. För att vara ärlig. Ja, men det är jag. Nej, men jag mår inte bra. Min bästa kväll var igår. Ja, verkligen. Igår, vi hade jättekul. Vi drog in till Lagerlöf. Och så drog vi till grabbarna grus. Och sen så det slutade med att jag gaddade mig. Vi ska inte ta upp vad vi gaddade. Nej. Utan det kommer sen. Alltså tjejer, ni har verkligen slukat allt som var påsalladen. Det är bara så här gröna blad kvar. Nej, alltså, men här, ta mig. Jag har jättemycket mozzarella. Vi är i alla fall 13 stycken i det här huset. Killar och tjejer. Vi är 5 tjejer. Vi är 5 tjejer och resten killar, ni kan ju förstå liksom. Men det, hur mycket är det? 13 minus 5. Jag är så trött. Nej, vänta. 13 minus 5, 12. Matten. Vi har 8 killar och 5 tjejer. Det blir ganska mycket ibland oss. Ja, alltså jag måste bara säga, alltså Magaluf är ju en blandning, eller är Las Vegas fast alltså, going white going, ja. Eller bara going loco. Going. Vad du sker? Och så blir de nervösa av dem. Det här är killarna vi bor med alltså. Hallå, kom ut hörni. Kom ut. Säg hej till svenska. Kom ut och säg hej. Typ verkligen såhär, var inte rädda här. Var inte rädda här. Kom nu. Tack. Oh, nej. Nej. Är det många hit då? Nej. Nej. Det är så. Ja, det var han. Det är så kommet. Oh my god. Nu är det här. Vill du ha den eller? Nej, jag vill inte ha den där. Kan jag få en nugget? Liksom? Vad säger du? Kan jag få en nugget? Jag var det assistant. Det här är en... vad fan är det här för någonting? Vad fan hittar ni allt det här? I källaren? Det är så kakan. Nej. Är det inte här en... Kan man lycka ut? Är det inte en kaka? Nej, det är den haka. Den där är nog fetast. Den där. Men han syns inte. Var det gott då hörni? Det var asgott. Oj oh, jävlar, nu. Jag tål inte ens det här. Det ser faktiskt sjukt nice. Nu är det bra. Det här. Vill du ha? Jag vill ha majo. Nej. Ta. Och vad har du majo? Nej men okej. Okay. Jag säger det, majo och nugget är det bästa som finns. Mm. Och ni har inte trott på mig innan. Majo eller ketchup? Vad var det en sån här video hette för något? Mukbang. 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 Inte det prutt. Mukbang. Vad jobbar han? Jävla tyst, du kastar bra. Jävla kusigast. Husets sexigaste man. Träningsfreaket också. Ja. Alltså den här människan, han tränar varje dag. Han, efter första utekvällen. Han vaknade sedan 9 på morgonen och sprang ut och sprang 5 kilometer. Jag växer. Sjuk i huvudet. Han är den som simmar och läser. Simmar och läser. Köper DN på flyget. Här har vi han som fixar bord och sånt. Det är Baba. Det är Baba. Nej, men slut. Men hörni, vad är jag för? Jag är bara för jävlig. Hans bra stämning. Det här är ju pack liksom. Men fuck, ge mig lite. Du är pack. Jo, nej, men jag gör ingenting.
Jo, hjärtat. Nu har vi bord och sexigt. Här ligger och sover, det är klockan 12 och sen när jag vaknar så var han kul. Oj, nu kom det mitt arg. Jo, men äter onödigt. Första morgonen, bara, jag käkar inte bröd, det var bara ägg. Sitter med tre mackor nu när vi har tre pizzor. Det var ju någon som handlade bara bröd också, det blir enkelt. Jag vill ha mer nugget. Hur ska man äta nu? Jag har två nugget. Moist. Moist är ett ord. Jag lyssnar på nej. Alltså, det här är min. Snälla, gå ut med den här kläden, Magga. Alltså, jag kan göra det. Okej, okay. Vi gör en lek och sen som förlorar måste gå upp. Alltså jag är inte jävla på. Snälla. Och sen lilla piano och bara spela. Vi går till DJ och bara shhh. Vad är dagens planer? Mexikans restaurang med lite fusion style. Sverige. Det är Sverige Mexiko som firar med mexikans. Jävla guld. Jennifer, det fanns ingen vatten. Det är frysen. Ja. Det är glas. Och glas. Eller det är is. Vi har varit här nu 3 dagar. Vi har 3 dagar kvar. Det är så imorgon så ska vi Tricky Beach, för då är det Stockholm-tid över. Så det kommer bli så jävla roligt. Kan inte du vlogga då? Nej, det kommer jag inte göra. Men det kommer bli loco. Love you. Den är lite kall. Nu har man dricka. Ni pratar, jag tack med Jessica. Och Jessica. Gud! Så kolla jättelänge. Tens blick. Ja, det är så jävla nice. Det där kan bli lätt för mig. Det där kan bli lätt för mig. Jo, ändå jag kan gå tillsammans. Det kommer bli så varm med dig. Du kan ta den där på Titus. Oh, strawberry. Alltså igår när vi var på Gravy Grus, då köpte vi då de här hoodiesarna. Inte jag. Inte jag. Hon var den enda smarta. Vadå smarta? Det här är mindre. Jag sitter ju ensam nu. Vad sånt att jag är också inte ens smart. Jag är skit. Komplettera lite. Vilken jävla ångest för det här. Jag kommer aldrig få det. Skulle ni ha tatuerat er i Magalum? Kommentera. Ja. Alltså jag vill skoja det. Kommentera! Alla här skojade sig. En liten paus. Nej, jag tänker nej. Nej, alltså just det hörni, innan jag drog till Palma så fick jag göra mina fransar, så fina fransar. Så jag kan slänga in ett klipp på hur de ser ut. De är inte lika fina nu. I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it's lived. Fina fransar är fan bra. Min mamma gör också finare. Och de är grymma. Det ser så jävla naturligt. Jag är faktiskt så nöjd. Det är faktiskt så jävla sjukt. Fina fransar är faktiskt det bästa. Jag blev så jävla mätt nu. Jag med. Nej. Jag är så inte klar med det här. Vi kom hem. Jag och Mickis, vi kom hem sist av alla. Vi kommer in hit. Lite äppeslant. Alla lämnade Maggan. Jag vet, alla lämnade Maggan. Vi kommer hem vid 5 ungefär. Ja, vid 5. Och då så hoppar vi i här. Då ligger Björn och Elias och sover. Vi hoppar på i min säng. Yes. Och som jag så skit nu för. Jag menar, sen så känner jag. Ska vi ta skulden över att Elias inte ens har någon plats. Så det var inte okej att han låg sin säng. Alltså, efter vi liksom hade så här chillat med dem ett tag och snackat lite och pratat om kvällens beslut. Så drog vi ner till Madde för att hon låg däckad där nere. Och vi smäller på tandkräm i hela svart tandkräm. Vi har video, jag kan slänga in ett klipp på det nu. Vi står ju och smäller. Ja, Björn kommer ju och kör liksom en strull och en strull. Det var ju inte lite vi tog, alltså det var ju liksom en hel hand bara. Men han drog i håret också, för jag bara, vad fan är det där? Nu är det för mycket. Men det roliga, Madde är ingen, hon är ingen minne av det här. Nej. Men vi har ju min, vi har min på det här. Men det sjuka var ju att när hon kollade på oss i ögonen och bara, hey, bro. Nej men alltså det är såhär, du är så söt, det finns inte. Men att jag var så duktig och gick och tog bort tandkrämen. Alltså, ja men du var så snabbt tillbaka, alltså du bara gick ut och bara, och sen så gick du ut och kom tillbaka och bara, har du lagt hem alla sitt bad? Och du bara, godnatt. Och så gick du iväg och bara, ja. Jag måste säga såhär.
Jag tycker att alla ska åka till Palma och alla ska Time out! Vi har ju hyrt fetaste huset. Men du måste, du måste ju visa. Ska jag visa? Först och främst, här satt vi och käkade. Jättetrevligt verkligen. Här nere är killarna och chillar. För vi har fetaste poolen. Ser ni hur chill det här är? Alltså ser ni det här? Ser ni det här? Det blir bättre. Nej, häng med! Okej, Madde, vill du visa runt då? Jag vill visa runt. Welcome to my crib. Welcome. Det är som så här MTV-video. Okej, det här är första. I det här rummet händer det mycket grejer. Oj. Det luktar så mycket klamydia. Där kan vi kan inte med dig. Kan du sätta mig på? And now we're going to the room. Oj, här händer inte mycket. Den här... här är liksom helt orört. Gud, jag dör. Här är ingen varit. Varför har vi inte ätit mat här? Kan vi göra det? Vi har missat det här rummet. Vad fan, grabbar? Det är Hansson. Vi har haft nej. Vi har suttit och glömt i köket. Vi har suttit och glömt i köket. Nej. Nu kommer vi till favoritrummet. Filma. Här. Vänta. Här. Det är så grisigt. Och det är, jag vet inte hur många 01 som har varit här, men alltså för fan vad lyxigt. Big Brother roomet. Oh, Big Brother roomet. Är det Paradise Hotel? Alltså vi är ganska grisiga. Kommer Miguel se det här? Kommer Miguel se det här undrar jag. Kommer Miguel. Vi måste ju förklara till dig vår tennis court. Här är det tennis court. Det är vår tennis. Jag är rätt bra på det, jag vill inte skryta. Okej, nu går vi vidare. In i huset. Här bor vi, här är vårt badrum. Här är mycket fräsch. Kolla, här brukar Johan hänga. Här var vi igår. Här. Det ser ut som det har varit barn här. Det ser hemskt. Här hänger vi våra barn. Det finns kanske fötts ett barn i poolen. Det är ingen som vet fortfarande. Men här hände klippet med tandkrämen. Undrar om det är svart här. Ja. Ja, det är ju det. Det är så jävla äckligt. Här är våra garderober. Har du en kommentar? Men alltså grejen är, nej men... Det ligger som liksom trosskydd. Fan, är det här? Jätteäckligt. Yes, och nu fortsätter vi. Nej, det ska du göra. Vad är fel med det? Kolla, där står de och duschar. Jag får bara nugget i strupen. Det här är min toalett. Och nej men, sansar. Det här är mitt crib. Ja, vill du visa den då? Jag kan visa mitt crib. Det här är min crib. Här brukar du ha sex. Här är det långt. Den här kommer till Big Brother part 2. Och jag har varit här. Kolla ut till Sansir Mountains. Det här kan man you leva see med. The mountains over here. And you see the Hollywood sign over here. Alltså det är ascoolt här. Här inne bor vänta, här inne bor Fire. Pert. Och satan. Och det är samma. Varför ligger det nu? Vad? Jag vet. Det var när vi skulle köpa. Nej. Vill du visa sviten? Alltså det här var det rummet vi ville ha, men nej. Det skulle Johan och Mange ha. Men gud, de har till och med en sån här. Men skämtar du? Du skämtar med? Vad är det här? Och alltså kolla hur skön den här sängen är. Jättefint. Jävla skämt. Och de också lägger man på. Vi har ju sett lite på. Och här är deras uteplats. På andra sidan taket liksom. Så hörni, hoppas ni tyckte om den här mukbangen och den här house touren. Nu ska jag gå och sola och bada nu och hejdå. Så ses vi hemma. Hejdå! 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 Hejdå!